Det här har jag letat efter i 10 års tid och äntligen hittat det. Och det är alltså små, dammfria, fina, vilda åkerfrön. Och åkerfrön, det är ju det våra vilda jordbruksfåglar som stannar över vintern har livnärt sig av i alla tider innan vi började mata fåglar på riktigt. Ute på stubbåkrar eller på laggårdsplanen där man hållit på och rensat och tröskat säd och sådär. Och de här små åkerfröna kommer bli ett jättebra komplement till de här lite större, mer spannmålsbaserade åkerfröna som vi har sålt tidigare. Man kan gärna blanda upp dem och så kastar man ut på marken som vanlig åkerfrön. De här små kommer framförallt älskas av siskor, bofinkar, bergfinkar, vinterhämplingar, domherrar, ja, pillfinkar och sådär. Och medan gulsparv och gråsparv och kajer och så som äter av de större åkerfröna. Så tillsammans så blir de en komplett fågelmat för oss som vill mata med mera lokala restprodukter som också är billiga. Och självklart kommer den från ekologiska odlingar så att den även gynnar fåglarna som lever ute på fälten på sommartid.